Idag ska vi prata om en nyhet som verkligen berör och som är så, ja men den är så sjuk att man knappt förstår det. Vi vet om att hbtq-lobbyn är otroligt stark i framförallt västvärlden. Men att det har gått så här långt, är det skulle jag aldrig kunnat ana. Det är nämligen så här, den ökända woke Sidon Disney har avslöjats med att uppmana och betala för att anställdas barn ska genomföra könsbyten. Viktor Eriksson, du skrev den här nyheten tidigare idag. Hur gör man det här? Det gör man genom att det är en slags förmån som finns i något sjukvårdsavtal för de som är anställda på Disney. Där det också ingår att deras barn ska kunna få rådgivning, de ska kunna få receptbelagd medicin. Men framför allt ska de kunna få pubertetsblockerare även om det rör sig om riktigt, riktigt små barn. Och det här är något som avslöjades av O'Keefe Media Group, som leds av James O'Keefe. Och de påtalar att de här pubertetsblockerarna, det steriliserar barnen, det förändrar deras kroppar för alltid. Så att, sker det här i väldigt ung ålder, så har, då har man förstört barnens liv på ett oreparerbart sätt. Alltså Disney har ju gått från att vara en väldigt vacker och idyllisk verksamhet, man producerat många, för mig i alla fall, härliga barndomsminnen. Men att, att man har gått till det här hållet, det, det är verkligen skrämmande. Varför har det blivit så ak aktiv med just det här? Alltså, jag vill först och främst sammanfatta med ett enda ord och det är att det här är ju ren ondska. Ingen snack om saken. För det finns en väldigt medveten tanke med det här. Man ger sig på barn som är den mest kan man säga, försvarslösa och oskyldiga medlemmen i ett samhälle och i en familj. Och försöker påtvinga dem den här politiska agendan. Sen vet jag också, precis som du sa, Disney producerade massor med fantastiska filmer en gång i tiden. När de gjorde Snövit, när de gjorde Pinocchio, Askungen och allt det där. Det handlade om att man ville påminna de europeiska jättarna amerikanerna under depressionen om deras europeiska bakgrund, någonting de kunde drömma sig tillbaka till. Men nu är det filmer som tvingar tittarna att ta del av en förvanskad politisk agenda. Och vi ser ju här hur Disney floppar med den ena filmen efter den andra. För att folk vill inte se den här skiten. Folk är trötta på det här politiskt korrekta. Men det är klart och tydligt att de är beredda att offra hela studion, offra sina pengar, för att driva den här agendan. Så att det handlar inte om pengar. Det handlar om att de vill driva den här, alltså, sjuka, onda, eh, Agendan helt enkelt. Mm. Ja, det här är ju verkligen kulturmarxism personifierat. Men eh, många ställer sig nog frågan hur, hur kan man bekämpa det här? Jag menar, Disney är ett enormt företag. Hur kan man bekämpa den här utvecklingen? För det är sjukt hur man än ser på det. Jag vill först och främst säga en sak och det är att det finns ju ett befintligt motstånd inom Disney. För att, eh... O'Keefe Media Group de fick del av den här informationen tack vare visselblåsare inom Disney. Så det finns de som motsätter sig detta inom bolaget. Men vi ser ju också att Disney har ju floppat med den ena filmen efter den andra. Och det är helt enkelt för att folk går inte och ser deras filmer. Och det är ju någonting som alla måste göra. Varje gång man tecknar ett Disney Plus-konto, eller har med ett Disney Plus-konto, det är pengar som går raka spåret in i och driver den här agendan. Går man på bio och ser en Disney-film, eller faktiskt till och med går och ser Marvel eller Star Wars, för det är franchise eller märken som numera ägs av Disney. Går man på bio och ser dem, hyr filmer, köper filmerna. Då går pengarna raka spåret in till Disney. Så det man ska göra är helt enkelt att man ska bojkotta de produkter som kan kopplas till Disney. Och vi har ju sett att det har en effekt. För Disney går ju från den ena brakförlusten efter den andra. Och det här kommer ju kännas... Så det, även om de inte bryr sig om, om bolaget faller så kommer de inte kunna driva det här om de väl faller. Tack så jättemycket, Victor. för det. Och till er som lyssnar på det här, glöm inte bort det att gå in på frysnytt.se och stötta oss med en prenumeration. Det arbete vi bedriver, många här inklusive mig själv, jobbar helt, helt ideellt. Men det kostar ändå pengar att producera så mycket som vi producerar. Och vi vill göra det för vi tror att vi kan göra en förändring i det här, i det här samhället. Och vi överlever enbart tack vare er. Ni som tecknar prenumerationer, ni som ger villkorslösa gåvor. Vi behöver allt det stöd som vi kan få. Så om du inte redan är prenumerant, bli det. Det gör enorm skillnad för oss. Och vi har lagt nivån så lågt vi bara kan. Det kostar ungefär bara en kaffekopp i månaden. Så att alla ska kunna ha råd. Tack för det och på återseende.